hallå och välkommen tillbaka till Karlapp, till Dyrs garage. Det är sol idag, det är vackert väder och det är hösta. Och idag ska jag åka till Billeberga. Det är åt det hållet tror jag. Eller så är det möjligen ditåt. Det kvittar. Jag ska åka dit för att jag har nämligen bestämt mig för att försöka att hitta en bakdörr till den här bilen. Därför att jag har ju målat så mycket på kanalen. Och jag tänkte att nu ska jag försöka laga de här bucklarna utan att måla. Och vad är då enklare än att sticka till skroten, hämta en dörr och plocka dit den. Och eventuellt även en framskärm. Jag ska visa vad problemet är. Jag har ju redan målat andra framskärmen på den här. Den målade jag ju med sprayburk. Den här sidan hade jag tänkt mig måla med färgpistol. Men så kom jag på det att jag tror jag sticker till skroten istället och ser om jag kan hitta en framskärm som är hel och som har den här blåa färgen, så slipper jag måla den. Och det är ju inte det att jag inte vill måla den. Det är bara det att nu har jag målat så mycket. Så det kunde vara rätt skönt att slippa det. Likadan när det gäller den här dörren. Jag vet inte om man ser det. Men den bular där. Så jag kan ta den från andra hållet kanske. Man kanske inte ser det, men i vilket fall som helst så har jag pratat med Mohammed ute på Billeberga och han har en sån här ståndes, men den är väldigt mossig och grön därför att den har stått länge. Så frågan är hur den ser ut under lacken, det återstår att se. Så den där dörren skulle jag gärna vilja ha en ny eller en annan begagnad. Vi ska se här. Eventuellt även den dörren. För den har också en buckla. Där. Och där. Det kanske är svårt att se. Så att jag kör ut till Billeberga. Och så kollar jag på det. Och så blir det lite annorlunda film idag. Sen vi kan lyckas reda hem några delar. Till vargen. Så att han kan bli blank och fin igen. Så vi ses ute på Billeberga. Alldeles strax. Nu är jag framme på Billeberga. Och Mohammed, jag ringde honom i veckan och frågade. För jag hade fått syn på en V70 som stod här inne. Som förmodligen var i samma färg som min. Och jag hörde precis med honom. Han har tagit fram den nu. Så vi ska gå in och kolla på den. Och så hoppas de har ställt den så att man kan få upp dörrarna. För i så fall ska vi skruva av de där två dörrarna. Kolla här. Står den. Pärlan. Jag tror att detta är en 417 färgkod. Men just nu ser den ut som en grön. Det har växt mossa på den. Det är den här jag ska ha tag på. Och den ser dess bättre hel ut. Så nu räddar jag den här från skroten. Eller rättare sagt delar utav den. Jag måste bara först konstatera om det är 417. På V70 så sitter färgkoden här. På en typskylt. Antingen sitter den här eller så sitter den på andra sidan. Där framme på den flygen. Eller så sitter den i bakdörren. Men på den här så är det 417-26 står det här inunder. Och det är rätt färgkod. Det är den färgkoden som jag har på min också. Fast just nu så ser den ju faktiskt som sagt grön ut då. Jag tänkte bara plocka av den här nu. Och jag tänker inte bara rycka av allting. Utan jag tänker plocka det som om jag skulle återanvända allt. Så jag tar ut kablaget och hela balletten. Så att ni får vara med på den resan. Så här plockar man av dörren på en V70. Av den här årsmodellen. Man börjar med att ta av den dörrstoppet. Det är en Torx 40. Sen tar man av den. Det är en Torx 50. Om inte jag missminner mig. Och så den där nere. Sen här tar man ut. Stänger dörren. Och tar ut den framifrån. Här sitter ett kontaktstycke här inne. Och sen har man låst dörren. Det går på 5 minuter max. Jag vet att jag kommer att stå i vägen nu.
Jag har inte så mycket att välja på tyvärr. Så då var dörrstoppet. Har man fått loss dörrstoppet så kan man trycka dörren lite längre. Och det är lugnt för att dörren hänger i två pinnar som går ner i gångjärnet. Så det är ingen fara att skruva av de här skruvarna. Så. Så. Nu är själva dörren loss. Ska vi bara ha loss kabelhärvan. Och här på skroten skulle man kunna klippa den. Men jag tar den här inifrån. Nu ska jag säga. Jag skulle ta loss kabelhärvan först. Det var dumt. Här sitter ju den gummikillen. Och där inne bakom sitter ett stick. Eller ett kontaktstycke. Där. Och så viker man undan det. Skulle jag ha tagit av den medan störren var av. Eller medan störren var på mig nu. Ska vi se. Släpp nu. Så. Då är det bara att plocka av den. Sen är det bara att plocka av. Så. Så. Då var det klart. Kalas. Då var dörrarna borta på båda sidorna. Och nu tänker jag ta den där framskärmen. Som sagt. Stötfångaren ska vi ha först. Så. Jag lägger in dem här i bilen så kan någon annan ta dem om de behöver dem. Så. Hur långt kom vi? Vi fick av den där listen. Ska vi ha den? Den 12 om inte jag missminner mig. Där. Så, klipsen här uppe är borta som vanligt. Satt ett halvt kvar. Sen ska vi ha... Sen ska vi ha loss innan, eller vad heter det? Framsidan och innerskärmen, och den är ju borrad tyvärr. Men den behöver vi ha bort för skärmen. För att få bort stötfångaren så är det den skruven som sitter in där som en Torx 25 tror jag. Skruvar den en bra bit ut. Och ger den en lätt smäll. Så släpper den där. Sen ska vi ha av spolarna. Och det kan bli en lite krånglig historia. Börja med att plocka av locket. Sen är det två 8 där. Och det är det här som kan bli lite problematiskt. De brukar inte vara... Oh. Det är ju aluminium det här. Jag har inte muttern förstås. Men själva den. Armen. Och den... Brukar vilja sätta sig fast. Den här bilen kommer ju inte att använda, alltså det är ju ingen som vill ha det här på skroten. Så det är ju inte så jätteviktigt, men jag ska ändå försöka få av den i ett stycke. Så.
Om man inte kan få loss dem där så tar man och stoppar ner någonting under. Och så slår man med en hammare. Ska säga. Slår man med en hammare på kanten där så brukar man släppa. Då är vi nästan klara med stötfångaren. Ska vi bara ha bort. Här sitter två clips under till. Här. På denna sidan satt ingen. Då ska den vara loss. Och då är det bara att ta ut den här. Hoppsan. Så. Ställer vi den så någon annan kan ta den. Då så, då var den loss. Sen ska vi ha loss de här. T25 år. Och de tror jag vi ger lite. Uppsan. Lite 556. Så jag får in själva toppen. Det är viktigt med de här skruvarna. Att man får in bitsen ordentligt i spåret innan man börjar. Den tar 25. Eller är det 20? 25. Så. Då var den låst så sitter det en tia där som vi ska ha bort. Och jag blev smutsig idag. Den där sista behövs inte. Men jag tog bort den ändå. Och den håller. Den här plastgrejen hålls av den. Och de två. Och så sitter det. Vad heter det? Popnita här inne. Och jag tänkte försöka få bort innerskärmen utan att borra bort just de här nitarna. De här måste jag tyvärr borra bort. Eller slipa bort. Det är de popnitarna vi pratar om. Jag tror jag behöver ta bort hjulet först. Så. Nu kommer vi åt dem där. Det gäller bara om att få bort skallen här. Så, då har vi bort skallen. Så. Jag sitter två här nere också. Nu är alla popnitarna borta. Ska vi bara ha bort de här. En lite våldsam nyckel att använda för det här. Men. Den där får vi ta sen. De här kan vara bra att ha plast. Mutra M6. Den där får jag ta med något annat för den. Gick inte bort. Då ska innerskärmen vara låst nu. Det sitter tre stycken tio bara för den som inte vet. Och sen är det liksom att rycka bak den och sen ut. Så var låst från dem där. Och så trycker man bakåt. Hej spindel! Ja, så kommer jag att stå. La Mélisande à la Croix. Thank you.
Den där glömde jag. Så. Då var den loss. Nu så där det. Jag sitter in här framme. Och så sitter jag in i dörren. Den här dörren får man ta försiktigt så man inte repar dörren. Problemet nu är att det sitter en tia här inne. Jag vet inte riktigt hur jag ska komma åt den. Så. Så. Då var den loss. Och jag var varm. Jag är bara utan där. Så. Ka-ting! Kolla hur jag svettas! Nu har jag strippat. Jag är lite sugen på att ta den här motorhuven också. Jag måste hemma kolla på min, för jag har för mig det är repor i min. Men jag är lite osäker. Jag kollar ju tyvärr inte det innan jag körde hit. För den här verkar vara ganska fint skick. Skärmen var ju kanonskick. Bakdörren här var jättefin, vad jag kan se under smutsen. Här har vi skörden. En framskärm, två bakdörrar. Tyvärr är det ett märke där nere på den dagen. Jag såg nu till min fasa att den dörren har en buckla på exakt samma ställe som min. Jag ska se om jag kan gå runt lite, kan ni kanske se det också. Suck. Det har ju inte tagit många minuter att plocka ner de här grejerna. Men det var lite trist, för nu trodde jag faktiskt jag hade kommit undan. Men den där dörren är inte värt att släpa hem. Så den sätter jag tillbaka lite lätt. Den andra däremot har ett märke där nere. Det tror jag faktiskt är bättre än den jag har hemma. Och skärmen var jättefin, så jag fick ändå någonting utav det här. Så, nu är jag hemma från skroten och det blev faktiskt bara denna som följde med hem. Och jag vet faktiskt inte hur den ser ut under, men jag tänkte bara skölja av den lite för att se om den är något sån här. Den går nog att polera upp om den bara inte är bucklig någonstans. Ser den inte ut att vara. Vi tvättar upp den så får vi se. Helt otroligt så grön den är. Nu ska vi se. Nu är bort den där. Skulle ha kört lite A25 på den först tror jag. Ja, det är bara för att få en uppfattning om den är hel eller inte. Så. Kolla. Inga bucklor. Och ingen rost. Gud. Det var allt för denna gången. Nu har frun äntligen kommit hem och hålla i kameran. Jag har saknat dig. För jag har missat att spela in hur mycket som helst. Alltså, det är tröttsamt. Bland annat en grej som jag glömde att spela in. Och det var här under. När jag skulle ta bort den skruven som sitter där. Så hade de ju ställt själva bilen på en fälg, så den här plastfloppen
den satt fast. Så jag fick borra hål i den och det glömde jag att spela in. Jag fick spelat in här uppe någonstans. Du måste följa med till Billeberg, jag ska. Men jag måste jobba lite också. Ja, du får göra det också. Nå. Men jag fick ju inte så mycket av det. Men jag fick mig en fin ny framskärm. Det tar mig en timme att byta alltihopa. Och så kan jag passa på att kolla efter rost när jag ändå är där inne. Så jag tycker att lacka om den här för mig kommer att ta 4 timmar, 5 timmar kanske. Plus att jag måste ha den stående flera dagar för jag kan inte lacka allt på en dag. Så det är ju mycket, mycket bättre för mig att bara slänga dit en ny sån här. Det går mycket fortare. Likadan med bakdörren. Men nu var ju inte de bakdörren något bra där ute så att det får bli de här helt enkelt så länge. Men de har lovat att hålla koll efter en blå bil med färgkort för 417. Och se om de kan få in någon som har en bra bakdörr. För den är alltså för bucklig den här. Men det var allt för idag. Jag har inget mer att visa upp nu. Utan nu är det fredag. Och nu är det fredagsmys. Och det har det varit hela dagen för min del. För jag älskar att gå på Billeberg. Glöm inte att du har 10% rabatt där ute om du nämner att du följer Dyrs Garage. Vilket en hel del gjorde idag. För jag träffar minst 10 följare där ute idag. Du skulle varit med. Och glöm inte att säga hej om det är så att vi träffas någonstans och säger hej, jag bits inte. Och jag har oftast tid att säga hej också. Du bits inte så hårt. Nej, jag kan bitas men jag bits inte så hårt. Nej, det är sant. Men det var kul att träffa alla följare där ute. Och få lite inblick i vad folk håller på med också. Så det är inte bara de som tittar på mig utan jag tittar på dem. Det var allt för denna gången. Har det gått så länge så ses vi snart igen. Hej då. Lilla ben. Ska du snart på skroten? Va? Jag blir av med dig. Åh, lilla ben då.